Det är en braxen. Den här är en brax. En braxen. Första. Det var en braxen, bölan. Faktum. Japp, då är vi igång här igen i Refisk. Jajamän. Och vi är tillbaks i Östhammar. Och här ser ni en braxen på McYork. Trodde nästan jag hade en gädda där, men det var det tyvärr inte. Fin braxen. De här braxarna här har som svarta prickar på sig. Det är för att den är infekterad med en parasit. Och det är nämligen så att den har en värdeväxlande parasit. Så att den här braxen har ätit upp ägg då, från en mask som kommer från en fågels mage. Sen den här braxen dör, så kommer en fågel att äta upp braxen. Och så fortsätter den här parasiten in i nästa värld, slutvärlden, vilket är en fågel. Och då när vitfiskar får sina svarta fläckar, då är de alltså infesterade, alltså insjukna i den här cykeln. Och det är ganska vanligt med parasiter överlag, att de värdväxlar och har väldigt, väldigt konstiga livscykler. Eller hur, Brällan? Ja, så är det verkligen. Det finns det är en väldigt fascinerande värld med parasiter. Jag har ju varit lite specialintresserad av det. Du har det? Ja, så jag har hållit på lite. Jag tycker... Är det en gädda? Om det är en brax så är det en gädda. Det där vet man väl aldrig. Det är på tiden att det är en gädda nu. Ja, det är en gädda. En fin gädda. Oj, vänta. Vänta. Så. Det blir så jäkla... Vänta. Du ser, det är lätt att se det. Nu, den fastnar i dekalerna där. Ser du? Aha, det är inget bra. Jag tar den där. Den lossnar lite där. Jag får limma på den sen. Det är lätt hänt med hovnätet när man har det mot kanten. Ja. Där. Ja, men det var nice. Bra, Brällan. En gädda. En pike. Det har ju varit lite svårt här, tycker jag. Vi har ju bara haft en riktig kontakt som vi vet är gädda, så att säga, nu. Ja, men jag hade ju tugg innan. Du hade ett misstänkt tugg. Ja, men den var ju upphakad på allting. Allt tydde på att Brällan faktiskt hade tugg. Simmar den ut? Den håller på att rymma. Den rymmer, Brällan. Håll i den. Nej, håll i den. Ta gäddan. Inte i hoven. Ta gäddan. Aldrig. Jo. Jag kommer aldrig, hur ska jag få tag på den där? Försvann den? Ja. Det var hål i hoven. Ja, men du hade kunnat ta tag i framkroppen på den. Då måste vi laga hoven sen. Nice. Där smällde Brällan. Nice. På hollow belly offset. Den är lite bättre. Tror jag. Det går i gräset här och stonkar. Nu kommer tal. Jag vill laga ett hål också. Ja, bra. Nu ska ni inte komma undan. Jag tror den är fin, Brällan. Jag tror den är fin. Den tog på min offset i färgen pike. Och det är en fin gädda. Fin gädda. It's a nice piker. Nu. Med roliga efterleksgäddor. Nice. Bra. Äntligen en gädda. Ja. Har ju stått här och fiskat lite alla möjliga grejer. Men jag kände att hollowbelly, det ger ju nästan alltid fisk. Det var inte många kast. Nej, det var första kastet efter jag ankrade. Ja, det var en fin gädda. Fin gädda på hollowbelly. Tar ju ofta både stora och små. Trevligt. Brelinan, han berättar ju här om maganalyser i gädda i skärgården. Många gäddor som heter spiggen nu för tiden, eller hur? Ja. Det som var väldigt intressant var att det som var större gädda. Det var ju 100% eller 80-100% spigg i magen. Det är ju helt knäppt alltså att gäddor i skärgården har börjat äta spiggen nu för tiden. Tror man inte. Jag kan dra, vi kan dra något kast till om du vill, men så tar vi den. Den där small på jättehårt. Utlekt hona på så mycket som.
88. Här kommer den. Ja, jag hoppar lite hård lite. Aj. Håva nu bara. Ja. Yeah. Oh, nice. Åh, oh, gud vad vi stressar den här håven. Han ska ha håven ute. Nice piker. Släpp håven. Ja, jag vet. Det släpper ju ofta när man tappar trycket så att säga. Ja, visst. Hollow belly, färgen Tennessee shad. Fina gäddor alltså. Fan vad kul Tobbe. Oj. Nej, efterleksgädda. Riktigt fin. Coolt alltså. Jävligt. Märkesnummer har jag inget. A2649. A2649. Du filmar någon. Det är en fin gädda, men den är inte jättestor. Jag sa ju att vi skulle få en här. Ja. Du men, trodde inte riktigt på det innerst inne. Jo då. Nej. Den är väldigt plaskig den här gäddan. Den har bort hullingen på den här. Ska den här eller? Den simmar lite flyt. Den är bra krokad. Men det är också en väldigt, väldigt fin gädda. Väldigt fin gädda. Fan vad kul. Det är kul. Det finns några fina gäddor kvar här i skärgården. Det här är ju en sån här grå gädda. Det var länge sedan jag såg en sån här. Den här är lite... Det här är en riktig gädda. Visa. Det här... Oh. Wow. Det här är en riktig skärgårdsgädda. Det är en femma. Ja. Hollow belly. Ja, men det är så här man minns gäddorna. Här ser man ju, den här har ju käkat. Den här har börjat tugga braxen alltså. Ja, riktigt jäkla fin fisk alltså. Då var det inte så dumt. Nice brällan. Absolut. Då släpper vi tillbaka den här sköna madammen tycker jag. Ja, det gör vi. Det var ju en otroligt vacker gädda som är lite rund om buken. Ja, verkligen. Trevligt. Gäddorna fortsätter att komma. Tennessee shad, säger jag bara. Det är ju fina grejer. Eller hur, brällan? Ja, Tennessee shad är ju... Du blev sugen på lite fel sätt nästan. Ja. Bra i Furusund. Ja. Strömmingsgäddorna. Ja. Så köpte jag lite beten kapelas. Ja. Men jag fick ingen på. Jag förstår. Men det är en bra allround färg, alltså, helt klart. Jag håller med. Ta den här. Nice. Snyggt, Tobbe. Fan vad den är. Vad du vräker upp fisk alltså. Ja, sån är jag. Ja, sån är du. Ska vi ta den här direkt med eller? Det kan vi göra. Nice. Den här är en 80. Fan vad jag hatar när bandet på sig där. 4-5. 5 vad? 4-5 på numret. Ska vi se. Japp. Det är någon här. 63. Jag har bara en burk kvar efter det sen. Jag har extra burk. Bra.
Nej, men det som var grejen då, det var ju att jobbar du bara med folk som är schyssta, då blir det aldrig problem. Jobbar du med folk som är konsekvent jobbiga personer, då kommer du aldrig ha något annat än problem hela tiden. Och det stämmer ju så jävla bra. Det är samma sak som om du ska bilda något aktiebolag eller något jävla skit. Jobbar du med folk som är jobbiga, kommer det bara bli problem med det där. Paolar du? Ja. Eller vad kallar man det? Ja, man kan säga Paola. Om man är sluskigt lag så Paola skulle kunna betyda något annat. Oh ja. Du har ju aldrig varit här förut. Nej, nu ska vi in i Referensviken. Och den ser mycket trevlig ut tycker jag. Jag tror att vi får... Jag ska vara optimistisk. Jag tror vi får 10 gäddor här redan. Ja. Vi ska fiska... Trålsgrabben här framme. Ja. Udden där borta. Den udden? Ja. Och sen, och sen in i den där lilla viken. Ja, hela där. Ja. Ja, men det blir hett. Ska vi se om vi kommer in här då, utan att köpa grund. Nu är det ju väldigt trevligt där när man är inne i de här vikarna första gången. Då kan man ju köra live-loggning här hela tiden så jag gör. Så får man ju lite fina kartor tids nog. Det är ju jättebra. Liksom. Där nere. Morsan bara vrålar liksom. Och sen bara smäller det bara. Vadå? Och då hade jag inte tagit, jag trodde jag hade tagit ur de här stjärnorna, men det hade jag inte. Nej. Och så ner där och så fick jag ju släcka det där liksom. Det låg jag pyrd överallt liksom. Så var det sån här streck, du vet. Ja. Brandränder liksom, ja. Taken överallt. Helt jävla kaos alltså. Det låter fan galet. Ja, det var kaos. Och sen så min farsa, du vet, jag visste att han kommer berätta mig. Han kommer bli så jävla vansinnig. Och morsan, hon höll med. Så hon var bara så här, ja, alltså, vi säger inget. Utan vi bara städar bort det här och så öppnar vi alla dörrar liksom. Så vi gjorde det. Och sen kom han hem och han bara, vad fan, det luktar lite bara brandrök eller så. Ja, oh, nej, det kokar jag över på spisen så här. Och sen när vi skulle flytta från huset, typ 8 år senare, då flyttade vi på en sån här kökssoffa i hallen. Så har jag bara, åh fan, det här är helt lunnig här. Jag och morsan bara kollade på varandra. Det var ju sån här liksom brand. Ja, berätta, då var det. Ja, de hade brunnit upp under soffan. Ja. Jag kan ta en kär. Jag kan ta en direkt. Okay. Ja, det där var en bra historia, Brällan. Ja. Det är inte alla som har dragit av en nyårsraket inomhus. Nej, det bör man, tycker jag. Bör man det? Det bör man nog ibland. Ja, varför inte? Den i trappan. Ja. Drog den liksom ner. Och så höll den på att flyga ut. För dörren var öppen. Ja. Men det gjorde den inte. Utan den vände liksom precis i dörröppningen. Och då så routade jag uppåt och typ låste in mig på mitt rum. Och stängde in mig på mitt rum. Och så kunde man se spåren där nere i taket och golvet och väggarna. Och man hade börnat runt i hallen. Ut i vårt vardagsrum slash matrum. Och så in i köket och så hade du flyga över morsan, hon stod vid spisen, eller vid diskbänken. Och bara börnade på skapen, och så hade den vänt ut in i badrummet. Och sen så hade den detonerat mellan köket och hallen. Ja, oh, vad roligt. Kul också att jag trodde att jag hade tagit ur alla de här kryddkulorna. Ja. Oh. Men det hade jag liksom inte. Eller så hade jag bara lämnat hem. Typ en SNL-motor. Vad sa du? Ja, den sitter bra krokad. Va? Den är bra krokad. Den är ovan, va? Ja, vi kan hova den. Det är en fin gädda. Så.
Man ska inte byta så jävla mycket drag. Tror inte jag. Nej. Fin hona där. ...76a. Det är ju inte de största gäddorna det här. Det kan jag säga det. Nu brällan. Om 10 år... Om 10 år, hur stora gäddor är i skärgården då, tror du? Jag tror vi är inne liksom i en svacka och att det faktiskt kommer vända på ett eller annat sätt. Du tror att vi, det är som mörkas just nu? Ja, det tror jag. Alltså, det är just... en grej som folk inte tänker och pratar så mycket om, det är ju det faktiskt att det har ju varit en sjuk näringspåverkan. Ja. Och det har ju ställt till med problem på många sätt. Ja. Men det är också många fiskarter som har gynnats av det. Ja, alltså, gäddan är en av dem. Ja. Och det här med att gösen är borta ur skärgården, det tror jag har... Det har mycket med fisketryck att göra. Man fiskar för hårt på den leker. Ja. Men sen tror jag framför allt att det är inte lika grumligt längre. Det är därför inte det gös. Nej, men så är det. Och det märker man ju i provfisken att det är inga gösyngel när det är för klart i vattnet. Och nu är det klart i vattnet, det är många fjärdar där det förr var grumligt. Så. Bra jobbat, Brällan. Ja. 10 gäddor i den fredade viken, eller den som eventuellt ska bli fredad. Ja. 12 gäddor referensen. Just det. Och hur var det igår då? Ja, men totalt för det. Just det, totalt blev det så. 12-10. Men det var ju väldigt fina gäddor i den här viken. Ja, det var signifikant högre medelvikt. Ja, riktigt fina stora gäddhonor. Det har vi ju inte sett så mycket av i det här projektet överlag. Nej. Alltså att få en gädda idag i skärgården över 80 cm, det är ganska ovanligt. Ja. Och när man är, om man är en väldigt effektiv fiskare, då kanske man inte märker det. För att då fiskar man bara på de bästa vikarna och liksom vet exakt vart man ska fiska. Men vi som fiskar lite överallt, lite vika långt ute i skärgården och i mellanskärgården, och vi märker det att man är bunden till en vik som man fiskar hela dagen. Så alla vikar är inte bra, och de vikarna som är inte så bra, där får man knappt en gädda idag. Nej. Framförallt inga stora. Nej, men det känns bra tycker jag, för att det är lite därför vi är ute nu. Och det känns väldigt bra att gå vidare med skydd i en vik där det finns, där det är liksom stort, där det var liksom markant stora honor liksom. Absolut. Det känns ju väldigt skyddsvärt. Absolut. Och som sagt, stora gäddor har ju liksom rätt anlag för att det ska bli fler stora gäddor. Så det känns väldigt bra att gå vidare med att försöka skydda den här viken. Så här siktar vi på totalt fiskeförbud i 5 år. Spännande. Ni kommer höra mer av Brällin senare. Och som... ja, ni kanske får se. Kanske blir fredat här. Kanske blir ännu bättre i framtiden. Efter att det var fredat. Eller blir bättre i områdena utanför för att gäddorna sprider sig. Vem vet? Aha. Tack för att ni tittade.